갑니다. 단순히. Man får inte röka i lokalen. Finns det möjlighet att få tag på den här samlingen? Ja, det bara ringa. Tänder nu. Thank you.
Ursäkta mig. Ni undrar säkert vem är det som har hand om vakterna här och sådär, va? Det är vi, det är från boxningslokalen här i Rinkeby. Så vi har startat nyligen en boxningssektion här i Rinkeby. Och ni är självklart välkomna allihopa. Och de som är intresserade av boxningen, de är jättevälkomna dit ner till oss. Det är bara det jag ville bara säga. Tack. Thank you.
More action! We are filming! TV is here! Head bang is born! The Derry Monroe. Yeah. Thank you.
Bon Jovi eller? Kan ni höra mig ta, tack. Helt röd. Då känner du. Thank you.
fuck them all, fuck them all, they're long, they're short and they're tall. Jag kan inte tänka. Bra att tänka. Är det någon som tänker här? Skriva inte nu. Skriva ner ditt namn och telefonen.